Känslan av att livet vart misär. Sen tar du situationen gånger ett automatgevär. Ta en månad utan jobb plus en ny räkning, minus en försäkring. Det är lika med ny bräkning. Det blir en hemlös individ. Det är ingen svår matematik att säga 1 000 000 år. Tillsammans kan de aldrig bli en. Hur man än lägger ihop det får man bara en miljon idioter. 1 000 000 år kommer aldrig leva som en. Om vi inte vaknar upp i drömmen, för bara döda fiskar gå med strömmen. Min vän har ett dilemma, för vägarna är två. Ska han svälja sig stoltigt bara tre, blig och gå? Eller sätta hårt mot hårt som innebär av 4 stålar. Han har levt många hundår, bara 5 inlås. Han säger nu ska de statueras exempel. Han är så sjukt trött på att bli spottad på. 9 månader tar livet att bli till, men blott en 10:e sekund slocknar de på. 1 000 000 år. Tillsammans kan de aldrig bli en. Hur man än lägger ihop det får man bara 1 000 000 idioter. 1 000 000 år kommer aldrig leva som en. Så vakna upp i drömmen, för bara döda fiskar går med strömmen.